vi hamnat i en väldigt tråkig kö här. Men herregud, Maria, vi kommer inte komma fram. Vi kommer absolut inte komma fram. Kan ni flytta på er? Herregud, alla män på den här motorvägen. Åh, kan vi inte stanna, Maria? Kan vi inte göra... Åh, där kom han! Och han skulle jättegärna få boxera bort mig härifrån. Titta där! Åh, unga pojkar! Oj, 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 oj! Vad hände här? Åh, han har vevat ner rutan! Åh, hej! Vänta! Vänta! Åh, kör Maria, kör!